Energifräkten 2013 i samarbete med Pite Energi. Anticimex och Telemäklarna. Rossfotografen. Ja, har vi rulle här. Lite nostalgisk ändå. Ja, visst är det så. Blir som sugen att träna igen. Ja, jag förstår det. Eller träna bättre i alla fall. Ett år sedan. Ja, det var bra. Det var en bra dag ett år sedan. Du kommer inte att fatta, du får se för vad det vill. Yes, han har inte först. Big bad boy. Helvete på ryggen. Här i ryggen, alltså du ser ju bältet. Alltså, Zeina. Men så. Zeina. Zitt. Helt annan så här, hållning runt. Alltså, man säger som jävlar. Här är han som är den absolut visa mest. Att man säger som genom människan istället för. Ser du halsen och Heina? Halsen och Heina? Halsen och Heina spelar på logen ikväll. Jag hoppas man inte har samma film. Det var en bra titel på ett rockband. Halsen och Heina, yeah! Den där bilden är så sick bra på Anna. Åh helvetes! Fitness, megafilm, rakt igenom. Alltså typ axeln och magen, där har man ju alltså enorm skillnad för hållningen här. Anna, visst har det hänt lite? Åh helvete! Tyckte nästan Anna ser lite torrögd ut. Nästan. Nej, det är ju hemskt att man har sett ut sådär innan det. Nu är det Stina. Jävlar. Shit! Jävlar! Jävlar. Ni glömde ju. Björn, du hade smilgropar på fjällkantagen innan. Jävla julgris alltså. Åh jäklar. Kinderna var. Du fick en hals. Vad hände? Är samma kvar då? Samma då. Du har två smilgropar framme på handtagen. På högern. Där har du en skillnad, jävlar. Alltså kolla ansiktet. Det är ju brorsan istället för dig. Ja. Samme, du ser rörd ut. Ja. Och axlarna, allt har ju börjat lyft. För att ge er en typ av illustration hur mycket samtliga sex adepter har tappat i vikt och centimeter i midja, då ska vi nu visa er på ett ungefär vad de har tappat. Ungefär så där mycket adepterna tappat, nämligen en hel tammertomme från topp till tå. Enormt bra jobb av samtliga adepter. Och av Tomme. Och i mediemått har adepterna tillsammans tappat cirka Tommes mediemått. Ungefär 75-80 centimeter. Enormt bra jobb.